De har alltid varit populära, våra svenska skidhjältar. I synnerhet de som någon gång under sin karriär vunnit ett Vasalopp. Allra störst, Mora Nisse Karlsson, som inte bara vann en gång utan 9. Många år har gått, men minnena lever kvar. Han kom till världen en sommardag 1917 och växte upp i Östnor utanför Mora. Sina första egna skidor fick han 8 år gammal av sin far. Året därpå kom hans första framgång. Gymnastiktimmarna brukar vi vara ute och åka skidor. Och de ordnade väl även någon liten tävling runt skolan där också och tog tid. Och då hade ju läraren tyckt att jag åkte väl rätt bra och skulle vara med på skolungdomens tävlingar som sen blev Lilla Vasaloppet. Och han anmälde oss dit, några stycken. Och 3 av oss fick gå med han upp dit han bodde på Mora. Och vi fick saft och bullar hemma hos han. Och sen var han med oss i järnaffären och köpte ett par vallburkar också. För att vi skulle ha så det gick riktigt bra. Det var 2 kilometer gossar tävlingen hette. Det hette så i programmet. Och hur gick det? Jag vann den där tävlingen. Och det är klart att det var väl någonting som stimulerade väldigt. 9 år. För vi är väl alltid, alla funtade på det viset att vi tycker att det är roligt om vi kan hävda oss på något sätt. 9 år och första medaljen, första bucklan så att säga. Ja. Den har du på den? Den står på hedersplats. Åren gick och Mora Nisse växte. Som 15-åring vann han Lilla Vasaloppet över 8 kilometer. Och 5 år senare blev han distriktsmästare. En stjärna i vardande som snart skulle erövra världen. 1943 kom det stora genombrottet. 2 guld och 1 silver på SM i Östersund. Men att åka Vasaloppet var han tveksam till. Vilken tur att han kom på andra tankar. Det här blev starten på en rad framgångsrika år. Att jag trodde inte att jag skulle orka så långt. Det var ju på den tiden att de här riktiga skidlöparna, som för det mesta var norrlänningar, de kom från skogarna och var van att jobba hårt. Medan jag jobbade på knivfabriken här och var på en verkstadsarbete som inte hade så stora muskler att ta till. Låt oss uppleva några av de stora ögonblicken igen. ...som väntade med lagerkransen. Och nu kommer han. Nils Karlsson, segraren i det 20:e och samtidigt hans eget första Vasalopp. Därmed segrade han också den 4:e av de 5 inteckningarna i kungakannan åt Morakamraterna samt sin egen renommé som årets skidkung. Nils Karlsson innehar det svenska mästerskapen på 3 och 5 mil förutom en mängd förnämliga tätplaceringar vid säsongens tävlingar. Loppet som gick och ramen var sig lik. Följt av folk kring slutsträckan mot mål. Kolossal Moraförtröstan att börja med. Nisse Karlsson förstås. Vem annars? Rapporter började komma. Efter de första oerhört tungåkta 28 kilometerna låg Nisse 4 minuter efter tätmannen. Fotograferna plåtar kulla och krans. Men vem ska de sen få plåta som segrare?
Här har Vålådals och Lander slagit följe med Moranisses pappa och fästmö. Och nervösare tös än fästmön, det finns inte just nu. 13 kilometer från mål ligger fästmannen mer än 7 minuter efter ledande Östersunds Verdell. Men Nisse gör det otroliga igen. Han går upp och om och ifrån Verdell och åker mot målet med dryga minutens försprång. Det är den värsta slutspurt som svensk skidpublik någonsin upplevt. Det lokalpatriotiska Mora har åkat i Villervalla, men det är just vad Nisse inte har gjort. Han har fått den rätta vallan ute i spåret under hela dagen. Inne i Mora bidar publiken med klappande hjärtan. Moras egen Nisse har enligt rapporterna börjat en slutspurt som icke är av denna världen. En mil före mål leder han med 5 minuter före närmaste man. Vid klockstapeln väntar kranskullan Elsa Sars. Också det är ett gott idrottsnamn, fast inte så känt förstås som Karlsson. Den släktens Nisse ska snart åka i mål som Vasaloppssegrare 1946. Där kommer han, Moranisse. För andra gången i rad tar han hem Vasaloppet. En bedrift som före honom bara Arthur Häggblad gått i land med. 6 timmar, 8 minuter, 42 sekunder blir hans tid. Sammanlagt har han 3 Vasaloppssegrar. Tävlingspappan Landek hyllar honom. Fotograferna plåtar ett lika känt som fryntligt nylle. Starten Sune Ås flaggar av de cirka 270 deltagarna i det 25:e Vasaloppet, världens längsta skidtävling. Klockan är 7:43, temperaturen 9 minusgrader, men den torde stiga betydligt fram på dagen. Vädret är nämligen strålande. Finska ledare vid Mångsbodarna, 2,5 mil från start. Jubileumsloppet är internationellt, men polismannen Kulsprutekalle, nationell, liksom Moranisse Karlssons fästmö, som hoppas på sin och Sveriges Nisse. Nisse Karlsson och klubbkamraten Anders Törnqvist är inte långt efter ledarklungan och avstår från skaffning. Familjen Dorell, som sköter kontrollen för 25:e gången, har mest mindre förmågor att utspisa. Jakten går vidare. Nisse Karlsson har hakat på ledande Billy Pettersson vid Tenänget 2,5 kilometer från Mångsbodarna. Bergefors Pettersson har tydligen kört för hårt på de första 2 milen och orkar inte hålla undan längre. Spåret bär upp för här efter cirka 3 mil. Vasaloppsbanan är inte bara slätmark. En liten mellanbild sticks in bara för att visa att vi alltjämt befinner oss i Dalarna. Närmare bestämt vid kontrollen i Goppshus efter dryga 6 mils åkning. Ordningsföljden: Törnqvist, Moranisse, Lennart Berg, Pekka Vanninen, Hellefors, Lövgren. Olympiamedaljören Åke Seifert hjälper här Nisse Karlssons fästmö ur snömassorna. Hon vill gärna vara före sin Nisse i mål. I mål, ja. Här är en festlig stämning som kanske aldrig förr och fattas bara annat. Det är ju 25-årsjubileum, något som även vädrets makter godhetsfullt tycks ha tagit hänsyn till. 15 000 åskådare har tagit plats på alla upptänkliga ställen kring slutsträckan mot målet. Kranskullan heter i år Ann-Marie Andersson. Det är ett eftertrott uppdrag detta att vara Vasaloppskulla. Lilla Ann-Marie tittar bortåt banan. Vem ska vara först? Det frågar sig också skidgeneralen Sixtus Jansson och Vasaloppsgeneralen Helmer Landek. Fast de har nog redan klart för sig att det kommer att bli Moranisse som på sista biten kör slut på Anders Törnqvist och här svänger in på upploppssidan för att bekransas och sedan gå i mål som Vasaloppssegrare för 5:e gången. Därmed fullföljer han en fantastisk segerserie som blir svår att slå. 5 timmar, 35 minuter och 13 sekunder har han använt på de 8,5 milen. Lycklig trio. Kranskulla, Moranisse och Helmer Landek i fotograferingspås. Ja, det var en härlig dag för Mora. Glädjetårarna skymde rent av sikten för somliga när skidkungen hissades efter välförrättat värv. Jag höll på mellan 43 och 53 som bäst. Och det blev ju ganska goda resultat. Jag vann 17 SM. 9 Vasalopp och 1 olympisk guld. Det är väl det bästa.
Allas vår skidkung Mora Nisse gick ur tiden 2012, 95 år gammal. I historieböckerna har han sin givna plats för alltid.